Vi pratade ju lite tidigare idag om att jag är uppvuxen med lite annorlunda jultraditioner. För trots att vi tre barn i familjen är födda i Sverige så har jag en mamma från Amerika och en pappa från England. Varje december när jag var liten så brukade mina föräldrar ta med mig och mina syskon på en föreställning som hette A Christmas Carol, på svenska en julsaga. Och det blev som våran julkalender, någonting som vi alltid gjorde tillsammans för att hedra det engelska arvet. En sång som var med i den föreställningen som vi alla snabbt förälskade oss i ska jag nu sjunga nu. Och det är faktiskt en låt som vi har sjungit i familjen varje jul, så jag vågade inte bryta den traditionen. Det här är In the Bleak Midwinter. Ja, från min julkalender till alla barns julkalender. Det har blivit dags för det sista avsnittet och upplösningen av mysteriet på Greveholm.